Hej, filmar jag? Åh, tjena YouTube! Det här är Jonte55 här och Jonte5 Transporter. Och jag ska göra min musical. Välkommen till Uppsala län. Idag är vi i en ny ort som man inte besöker så ofta. Bålsta, som ligger i Håbo kommun. Bålsta som ligger i Håbo kommun är det. Så nu rullar vi bandet. Då rullar vi bandet. Nu kör vi. Jajamensan allihopa, nu är vi i Håbo kommun. Vilken ort? Ja, i Bålsta. Jajamän, nu är vi i Bålsta som ligger i Håbo kommun. Varför det heter Bålsta, varför det inte heter Bålsta kommun har jag ingen aning om. Men kommunen heter Håbo, men centralorten är Bålsta. Ja, det undrar jag också varför det heter Håbo. Men Bålsta, vad är det känt för? Ja, det är ju den här Lasse Åberg till exempel. Har ju oljehus här. Han har ju sin museum här också i den stan. Och så finns det en galleria inne i stan som heter Bålsta centrum. Och så finns ett annat handelsområde i centrala delen av stan som heter Draget. Draget? Och dit kan du ta det med SLs linje 579. Som går mot Arlanda via Sigtuna. Jajamän. Och sen kan du åka buss också till Enköping, Skokloster, Krägga, Hagviken och till ett industriområde som heter Logistikbålsta. Logistikbålsta. Och så kan du även åka med SL-pendeltåg också som går direkt till Stockholm City. För en väldigt billig peng. Riktigt billigt. Och Bålsta är ju annars en riktigt nice stad. Den är inte för stor. Den är inte stor, men det mesta finns här. Du har ju liksom McDonalds, ICA Maxi, Lidl, vårdcentral, tandvård. Och Coop. Coop också, ja. Och sen Arkansas också. Ja, de har det mesta här i Bålsta. Så de har fått mycket plats. Mycket plats i den här lilla Bålan. Mycket plats för den här. Men Jonte, vad tycker du om Bålsta då? Ja, det är ju supernice ju. Vad mer kan man göra Bålsta tror du? Vet du något? Ja, man kan typ... Man kan åka runt med deras 300 linjer och sånt som kanske är... Jag vet inte om det är typ landsort eller stadslinjer. Eftersom jag vet att 34 har blivit en stadslinje nyligen. 300 linjer är tätortslinjer som går liksom i, inte i stan, men man går liksom typ andra tätorter i kommunen. Ja, exakt. Då har du en sån här skrotig buss. En skrotig VDLCT, ja. Åh, fy fan. Det är inte direkt min favorit. Fy fan. Det är den där du kan åka till hållplats Draget, som är det handelsområdet i Bålsta. Just den där bussen. Och så kan du åka till Sigtuna också. Och Märsta också med den där bussen. Märsta? Jajamän. Och du kan även tanka bilen också på i Bålsta. Circle K? Circle K har de. Som jag sa, de har det mesta. De har allt. Ja, de har allting här. Så att jag vill tacka så mycket till ni som har sett på den här videon. Så var det med det. Tjena, tjena. Bye bye. Bye bye.